bara vara vänner. Jag behöver inte din äta! Det är här vi står upp. Och sen böjer med knäna i 90 graders vinkel. Håll kvar! Håll kvar! Håll formen! Okej, ben. Sätt igång! Benlås! Benlås! Ljumskkrossen! Ljumskkrossen! Vilka anklar? Strunt samma, jag ska få tyst på honom. Titta bara på alla de här magnifika varelserna. Så mörka och grubblande. Och ändå så... Jag ska ge dig något mörkt och grubblande. Det ska du få för! Oj, Tennyson! Nu har jag räddat skinnet på dig två gånger på en dag! Jag behöver inte din hjälp, Kevin! Tror ni att det kommer att bli så lätt? Har de dina krafter också? Japp!